In today's episode of Railers Play, Sweden, is it the role model for the new energy industry? The goal is to produce 300 terawatt hours, but is it possible? Can Sweden attract more companies like Northvolt? Is the future of energy production in Skellefteå? Stick around for this interview to learn more. Kommunalt ägda Skellefteå Kraft är inte bara ett av landets största och mest lönsamma elbolag. Elbolaget var kanske den största orsaken till att batteriföretaget Northvolt valde att etablera sig i Skellefteå. Så vad krävs då för att Sverige ska fortsätta kunna locka till sig spännande gröna satsningar? Och har Sverige växlat in på rätt spår för att klara att producera ungefär dubbelt så mycket el fram till 2045? Ja, detta och mycket annat ska vi prata om idag med vd:n för Skellefteå Kraft, Joakim Nordin. Varmt välkommen till Railers Play. Ja, tack för att jag fick komma hit. En ära att ha det här. Du, 2019 så tillträdde du som vd för Skellefteå Kraft. Berätta lite kort, vem är du? Ja, jag är en 54-åring som jag är från Västerbotten ursprungligen. Men jag har varit runt på andra platser, jobbat utomlands och i Sverige. Mm. Och kom hem då kan man säga 2019? Ja, precis. Eller egentligen, jag kom faktiskt hem redan 2014 och började jobba i energibranschen. Ja. Så jag var vice vd innan jag tillträdde som vd. Så jag har egentligen varit med på den här spännande resan som har hänt i Skellefteå kan man säga. Både som medlem av koncernledningen och sen då som vd. Mm. Du, jag tycker att alltså, Skellefteå Kraft är ju ett väldigt spännande elbolag. Alltså det ägs av kommunen då, va? Och ett av de mest lönsamma faktiskt i Sverige är ni ju. Och ni äger också mycket vattenkraft. Och är tätt sammankopplade då med batteriet än Northvolt som jag inledningsvis sa. Det kanske en del känner till, men berätta mer om bolaget, va? Hur skulle du vilja beskriva Skellefteå Kraft? Ja, men jag tror att du var inne lite grann på det. Vi är ju ett vertikalt integrerat energibolag. Vi är ganska likt de stora jättarna. Men jag tror den stora fördelen är att vi är ingen stor jätte. Utan vi är lagom stora för att fortfarande kunna jobba tvärfunktionellt och kunna nyttja alla de här delarna och sätta ihop det till lösningar för kunden. Det är svårt om man blir för stor. Det vet jag själv. Ju större koncern man är, ju svårare är det att jobba tvärfunktionellt. Så det lilla, stora energibolaget ska jag vilja kalla oss. Jobbar du aktivt som vd då, att det inte ska bli för mycket chefslager och för mycket beslutsprocesser som drar ut på tiden, att det ska vara en snabbfotad organisation? Ja, definitivt. Ja. Det ska jag säga kanske man säger ju att man har affärsstrategier, men det är nog en av våra viktigaste strategier, att verkligen få en organisation som kan jobba tvärfunktionellt och där vi får kraften ur alla medarbetare så att få alla så involverade som möjligt i allt. Och det är svårt när du börjar få stuprör. Ja. Och trenden går ju mer åt att jobba så än så. Ja, vi är processorienterade. Vi försöker verkligen att jobba på ett nytt sätt. Jobba mer agilt och jobba mer tvärfunktionellt. Ja. Joakim, som jag sa, ni äger mycket vattenkraft, en del vindkraft, men ni har också en 4% tror jag det är ägarandel i kärnkraftverket Forsmark då. Ja, du överdrev lite, men några procent har vi. Ja, okej, så det var inte riktigt 4, men några procent i alla fall. Frågan då, tycker jag, alltså om ni ska äga mer kärnkraft, har ju varit uppe inom kommunfullmäktige och så. Kan du som vd tänka dig att satsa på mer kärnkraft? För det pratas så mycket om kärnkraft nu. Ja, alltså nu är det inte vdn som bestämmer ägarinriktningen. Och våra ägarinriktningen för Skellefteå Kraft, det är att öka andelen förnybart. Det har vi i vårt ägardirektiv, så det är det jag jobbar efter. Men kan du tänka det? Det känns attraktivt. Ja, om vi säger så här. Jag tror att det är bra att vi har kärnkraft i Sverige och det är bra att vi försöker få ut så mycket som möjligt av den vi har. Sen är det klart, som förutsättningar ser just nu på elmarknaden så är det ju inte någonting jag kanske skulle satsa på. Men å andra sidan pågår det ju elmarknadsutredningar och det pågår mycket som kan förändra saker. Så att, vem vet, någon gång i framtiden. Men det känns långt ifrån Skellefteå Kraft. Skellefteå Krafts DNA är förnybart. Det är det är så vi har byggt upp våran vision, vars vi är på väg, vad vi driver så att säga. Så kärnkraften känns
känns långt bort att satsa på det för Skellefteå. Men det är ju lite sant ändå. Alltså regeringen la ju nyligen fram sin energiproposition. Då enligt den så ska Sverige år 2045 kunna producera ungefär dubbelt så mycket el som vi gör nu, det vill säga 300 terawattimmar då. Vi behöver en massiv utbyggnad av produktionen. Regeringen satsar mycket och stort på kärnkraften. Men den är ju långt borta, kärnkraften. Det har inte byggts något nytt ändå. Och vindkraften går lite halvtrögt, känns det som också med utbyggnaden. Kommer det här att gå, tror du? 2045, 300 terawattimmar. Ja, det är jag helt övertygad om att det kommer att gå. Men jag håller med om det du säger. Just nu så kanske det vacklar lite grann. Det gäller väl att få en tydlig... Jag ska säga att vi alla drar åt samma håll, att vi vill samma saker. Just nu känns det lite osäkert. Och det är inte bra vare sig för industrin eller för energibolagen eller för alla som ska investera. Att det inte är tydligt vart vi är på väg. Så en större samsyn måste till helt enkelt då? Ja, jag är helt övertygad om det. Jag tycker i och för sig att när jag träffar industrikunder, industripartners, så tycker vi alla lika. Det är lite konstigt att, att politiken inte lyssnar på när hela energibranschen och alla kunder och de stora industrierna vill samma sak. Och de vill ju att vi sätter fart nu. Kärnkraft, jättebra att det kommer in ny kärnkraft någon gång i framtiden, men det måste hända mer saker nu. Och där behöver vi nog mer samsyn om och tydlig riktning vart vi är på väg. Du har ju också kallat regeringens klimathandlingsplan för en besvikelse. Berätta, varför tycker du det? Jag tror att den stora styrkan vi har i Sverige förstår vi inte ens tillräckligt mycket. Alltså vi har varit avundsjuka på Norge. Vi har förstått att de oljeländer, de som sitter på de resurserna, de har haft en trumf som vi andra har varit beroende av. Nu helt plötsligt sitter vi här med ett fossilfritt elsystem. Vi har våran skog med de här CO2 eller kolmolekylerna. Och så har vi malm, mineraler. Vi har alla förutsättningar att ta täten i den här gröna omställningen när vi ska bort från allt fossilt. Och det hänger ju så otroligt ihop med klimatambitioner att verkligen ta ledartröjan nu när vi gör det här. Och istället så börjar vi vackla. Och våra klimathandlingsplaner är snarare att vi sänker ambitionen och vi vill putta över ansvaret på andra. Och då säger vi ansvaret, för jag säger vi puttar över möjligheterna till andra. Till tillväxt och till att ta ledarskap. Man får komma ihåg att vår industri är det som har byggt vår välfärd. De 10 största företagen har betytt otroligt mycket för var vi är idag. Nu måste vi bygga framåt. Vilka 10-20 företag är det som ska gå först i den här gröna omställningen och ta täten? Och se till att vi får välfärd och tillväxt i Sverige framåt. Nej, alltså Skellefteå Kraft är ju faktiskt, ni är ju unika på ett sätt, för att ni var ju, som jag sa inledningsvis, ni var ju en nyckel till att Northvolt valde att etablera sig i Skellefteå-trakten då. Ni vet ju vad som behövs på något sätt. Och hur ser du på er roll som energileverantör till Northvolt? Definitivt är det ju som du säger, att Northvolt hamnade där, det berodde på att vi hade investerat i infrastrukturen för elnät för att kunna ta emot dem. Ja. Men hade vi inte först investerat stort i vindkraft, då hade vi inte investerat i elnät för att kunna ta emot den här vindkraften heller och sen skapa de här förutsättningarna. Så att, och sen har vi fortsatt att investera, inte bara för Northvolts tillväxt, utan för allting som händer runt omkring och nästa steg i utvecklingen i vår region. Så att jag skulle säga att energibolagen är ju nycklar för att få ihop omställningen. Jag brukar säga omställningen, den sker ju på en fysisk plats. Summan av den omställningen i Sverige, det är hur vi lyckas i varje kommun och varje region. Man glömmer det ibland. Man pratar om att det är i Bryssel och i Stockholm man fattar beslut, men det ska ju hända på alla ställen. Ja. Och på alla ställen så blir energibolagen en nyckel för att koppla ihop olika sektorer, hjälpa kunder att ställa om, se till att de här restflödena man får från industrierna som går över till de gröna industrierna, det måste energibolagen vara med och hjälpa till med. Så att
Det blir kanske en ännu större nyckelspelare framöver. Men då undrar jag så här, tror du att Sverige kan fortsätta locka till sig den här typen av företag? Till exempel i konkurrens då med USA och Kanada och så vidare, som vi har sett tagit en del stora etableringar nu av gröna företag. Ja, som sagt, jämför du med många andra länder så har vi ett fossilfritt elsystem, inte energisystem. Men vi har en jätteförsprång mot de som har ett elsystem som är fullt med kol och olja. Så vi har bra lägen, vi har mark, vi har högutbildad arbetskraft. Förutsättningarna är jättebra, men vi måste vara ganska snabba, för det är som du säger. Subventioner, stora satsningar från andra länder gör ju naturligtvis att de lockar till sig investeringar. Så är vi för saktfärdiga, då kommer de att hamna någon annanstans. Och då behöver vi inte de här 300 terawattimmarna heller. Nej. Man ska komma ihåg att de här 300 terawattimmarna, det bygger på att industrin finns kvar och utvecklas i Sverige. Inte att den flyttar till andra länder när man gör sina nästa investeringar i grön teknik. Men jag tänkte, skulle man kunna vända på perspektivet också och tänka så här, varför ska Sverige gå i främsta led när det gäller omställning? Skulle vi inte lika väl kunna vänta lite till de andra gör försök och sen så kommer vi lite till dukat bord och plockar russinen och kakan? Eller är det helt fel strategi? Ja, alltså ibland så kan man tycka att det låter ju smart att vara riskminimera, låta andra göra misstag. Men jag är helt övertygad om att det skulle vara nådastöten för svensk industri om vi inte tar ledartröjan nu. Vi som har bäst förutsättningar. Då är jag allvarligt orolig om hur Sverige kommer att se ut i framtiden om inte vi går i täten. Men Joakim, jag tänker då 300 terawattimmar, det är målet då, och det är ändå dubbelt så mycket ungefär som vi har nu. Men kan det till och med vara så att vi siktar för lågt? Att vi kanske borde sikta ännu högre än 300 terawattimmar? Ja, alltså det låter ju naturligtvis, dubblering till 300 låter ju jättemycket, men som du säger, tittar man på den här omställningen så är det egentligen inte speciellt mycket. Det är bara en beräkning av vad vi måste göra för att ställa om vår transportsektor och våra befintliga industrier. Så vill vi att Sverige ska utvecklas och ta en ännu större plats på Europakartan, ja då behöver vi mer. Definitivt. Så det är klart, på ett sätt kanske vi sätter ribban för lågt. Och framförallt tror jag inte att man ska sätta 300 som, som ett tak för vad vi ska nå, utan är det så att det går dåligt för oss och vi inte lyckas locka nya industrier och vi får inte våra ställa om i den takt de behöver, då behöver vi inga 300 terawattimmar. Nej. Men skulle vi kunna drömma lite också om att kunna bli någon slags stor energiexportör också? Alltså någon slags, Norge fast med grön energi, om du förstår vad jag menar. Jag tror verkligen att det är det Europa behöver och vill. Att vi verkligen se till att satsa på utbyggnaden av energi i Skandinavien. För det behövs om Europa ska lyckas. Men samtidigt blir jag ju lite så här halvegoistisk och tänker att vi ska nog först tänka på att nyttja våra styrkor som jag var inne på. Skogen, malmen, mineralerna och framförallt det fossilfria elsystemet till att förädla gröna produkter så mycket som möjligt i Sverige. Och sen exportera dem. Sen kommer det att finnas, vi är en del av elmarknaden tillsammans med Europa, så vi kommer att exportera grön el också. Men jag tror inte att vi ska satsa på att bli bara en stor exportör av grön el. Ja, men jag tänker så här, vi har kriget i Ukraina, då, Rysslands krig i Ukraina. Vi har omställningen från olja och gas och så vidare. EU måste hålla ihop. Vi har liksom handelsutmaningar med Kina och så vidare. Är det inte lite väl egoistiskt då kanske tänka att Sverige först på något sätt? Vi borde hjälpa till så mycket vi bara kan. Ja, nej, du har ju helt rätt. Man får dåligt samvete att man ens säger det. Så farligt är det. Nej, men jag tror faktiskt att ibland är vi lite för svenska också. Ja. Vi måste faktiskt tänka, jag tror det är lite både och. Ja. Vi ska vara solidariska, vi ska vara en del av gemenskapen, vi ska jobba ihop i Europa, men vi får komma ihåg att alla andra spelare i Europa tänker också ganska mycket på sig själv. Så det gäller nog också bevaka lite grann sina egna intressen. Ja, vi får se vad som händer. Nu vill jag veta lite mer om alltså det här med Northvolts intåg i Skellefteå. Då. Det har ju skapat enorma möjligheter, men också en del utmaningar för kommunen. Det handlar om att bygga ut infrastruktur som skola, vård, bostäder. Dessutom måste det finnas jobb till de då som är medföljande till de som Northvolt anställde. Då, så att säga. Hur skulle du säga att Skellefteå kommuns arbete går med det här?
Ja, att det är en utmaning, det kan jag skriva under på, för vi får jobba. Och vi är ju, jag menar, Skellefteå Kraft ägs av kommunen, så vi är en del i kommunkoncernen, så att jag ser ju hur mycket de jobbar och hur mycket de växer även inom kommunen. Det svåra, ska jag säga, det är ju bostäder. Ja. Och det handlar egentligen inte om att det är Skellefteå eller att vi är senfärdiga på något sätt, utan det är ju när räntorna stack iväg, inflationen drog iväg. Det blev för dyrt helt enkelt för investerare att våga bygga. Trots att det bara flyttar in, jag menar, det har ju flyttat in 50 personer i veckan. Nya skattskrivna i Skellefteå det måste ju vara 1,5-2 år på raken. Alltså, Otroligt, i en stad där det flyttade ut tidigare. Ja. Och hur det har gått. Och det här är alltså folk, för ibland är ju debatten sådär att men det kommer folk in and out, man jobbar i veckan och så flyger man iväg. Men du menar att så är det inte, den stora massan som har flyttat dit. Det är folk som flyttar dit, betalar skatt och en del utav att ni växer. Så. Ja, alltså vi kan ju summera ihop att vi har ökat med 6 000 personer hittills i Skellefteå. Och de är skattskrivna i Skellefteå. Ja. Sen har vi 2 500 byggjobbare. Ja. Och de jobbar ju och pendlar och betalar ingen skatt. Nej. Och bo naturligtvis i tillfälliga boenden. Men de ser man ju knappt. Men det blir mycket fokus på fly-in, fly-out. Det kan jag säga, det är den lilla delen. Utan det gäller att få bostäder åt de som verkligen ska bo här. Så nu är bostäder den springande punkten, kan man säga då? Eller? Ja, bostäder är den springande punkten. Jobb till medföljande, det tror jag. Alltså, vi har ju ingen arbetslöshet i Skellefteå, utan vi vill bara ha de som kommer. Sen är det klart att det är lite utmaningar ibland med språket och matchning och annat, så det kommer att ta tid för en del. Men det händer grejer. Du sa att du hade fått en indisk matbutik i din trappuppgång till exempel. Ja, alltså det är ju 110 olika nationaliteter som har flyttat in och det är ju... Ja, det är fantastiskt. Det är högutbildat folk som bidrar jättemycket till att göra Skellefteå till en fantastisk stad. Det är bara att erkänna att går du tillbaka 15-20 år så var inte Skellefteå så spännande stad. Det var en stad som blev mindre och mindre folk och det var inte, kanske framtidstron var inte superhög. Just nu tvärtom. Jag skulle vilja säga raka ryggar bland Skellefteåborna, mycket framtidstro. Folk som har bott i Stockholm i många år, som är norrifrån, flyttar hem. Ja. Nej, det är verkligen positiva vindar, måste jag säga. Man ser på det. Du är glad när du pratar om det. Ja, man blir glad. Men du, hur tydliga är Northvolt i sina krav mot kommunen då, skulle du säga? Ja, för det första tror jag de är extremt tydliga i sina önskemål och sina krav. Men sen är de faktiskt duktiga på att jobba ihop med kommunen också. Mm. För de förstår också att det här måste vi hjälpas åt. Ska vi få lokaltrafiken att funka för våra anställda, då måste vi tillsammans med bussbolaget, tillsammans med kommunen planera och så vidare. Så att de ställer höga krav, men de är också med och bidrar. Ja. Mm. Du, innan vi slutar här, jag tänker... innan vi ställde oss här så sa du så här att men Northvolt det pratar jag gärna om och det är jag stolt över och så vidare. Men samtidigt sa du, på ett sätt är ni förbi det på något sätt. Alltså det finns där och jobbar nu och så vidare. Ni är ju jättetacksamma för det såklart. Men ni planerar ju för nästa saker som ska hända. Finns det liksom, är drömmen att få dit ett nästa Northvolt, även om det inte är en batteritillverkare? Är drömmen att få dit en stor jätte till? Eller hur ser drömmarna ut? Ja, alltså egentligen skulle jag vilja säga mycket mer än vad jag får säga. Men vi jobbar ju med... Säg hur mycket du vill. Nej, jag tror jättemycket på att få ihop styrkorna. Jag har sagt det är skogsindustrin. Det är hela vägen från järnmalm, mineraler, smältverk. Det behöver ställas om. Jag tror att vi i Skellefteå är på väg att få ihop ett kluster som är minst lika spännande som Northvolt. Där vi ställer om befintlig industri, där vi jobbar sektorsöverskridande på ett sätt som man inte har lyckats med tidigare någonstans. Så jag tror att Skellefteå kan fortsätta att gå först i den här omställningen. Och jag tror att det kommer att komma mycket nyheter om det i framtiden. Men det är saker som jag kanske inte kan prata om fullt ut idag. Men det gör att jag hinner inte tänka på Northvolt speciellt mycket. Nej. Northvolt, det rullar på. Det är klart att det har tagit lite längre tid att rampa upp än vad de har hoppats på och alla hoppas på. Men det är positiva tongångar hos dem. Men det rullar bara på. Jag behöver inte lägga någon energi på Northvolt. Jag lägger energi på framtidsbitarna. Och det är klart att vi ska inte tro att vi ska ha ett nytt
med 5-6 tusen anställda. Men det finns ju många kluster där det inte behöver vara lika mycket anställda. Kan du vakna någon gång om natten och vara lite kallsvettig och tänka, tänk om Northvolt inte flyger. Vad gör vi då? Vad händer med Skellefteå då? Nej, då har vi andra som står i kö bara, så att det kommer. Det är så? Lösa sig. Ja. Sen kommer ju, det kommer ju vara en batterifabrik i Skellefteå även om Northvolt av någon anledning inte ska gå bra. För det här är ju en fantastisk anläggning. Det är större än Gamla stan, området där vi har Northvolt. Men nej, jag är bara optimistisk när det gäller Skellefteås framtid, det kan jag säga. Vill du att Skellefteå ska bli någon slags skolboksexempel på hur nya Sverige ska se ut? Ja, jag menar Skellefteå, nu har vi pratat jättemycket Skellefteå, vilket kan vara lite konstigt. Skellefteå Kraft är ju ett nationellt företag. Vi har mest kunder i Mälardalen. Så att det är inte så att vi får. Men just nu finns det ingen bättre plats i Europa, tror jag, att gå först i omställningen än just på platsen Skellefteå. Så att det är ganska kul att jobba med det just nu, och då pratar jag gärna om det också. Det var väldigt trevligt att träffa dig, Joakim, och spännande att höra. Du är varmt välkommen tillbaka den dagen du kan berätta lite grann om det här klustret eller så vidare som du håller på och bygger eller är du med och planerar för oss. Så då får du komma hit och prata om det. Ja, då blir det spännande på riktigt. Det är precis, nu är det bara yesterday news. Yesterday's news alltså, okej. Joakim Nordin alltså, gäst i Railers Play. Titta på intervjun, sprid den gärna och vi är strax tillbaka med ytterligare spännande intervjuer. Tack för att du tittade.